Jag tror att det är jättemånga som mår dåligt bara av att tänka på att det är stökigt någonstans. Ja, jag håller med. Om man bara, oops. Ja, typ garage kanske. Mm, förråd kanske, vind kanske, källare kanske. Ja. Men hur stökigt kan det egentligen bli? Det tror jag att Mikael Andersson i Farstorp vet. God morgon, Mikael. God morgon, god morgon. Blivit utsedd av P4 Kristianstad till Skånes värsta eller stökigaste garage. Hur känns det, Mikael? Ja, vad ska man säga? Ska man gråta eller ska man... Jag blir glad. Det är ju lite blandade känslor just där. Herregud, Mikael! Nej, men du, på riktigt, hur lyckas man? Ja, men det är ju så att... Det har ju bara blivit så. Egentligen skulle vi ju revit detta garaget för länge, länge, många år sedan. Va? Och så fick det upp nytt. Va? Men sen så tänkte jag, då ger vi upp lite grann där. Men, och sen så har det bara blivit att... Ja, vi städar bilen, vi lägger det där inne. Ja, men fan, vi har lite grann på tomten, vi lägger det där. Och sen har det bara blivit att vi har hotat in massa skit där. Men vad är liksom taktiken? Om du behöver någonting längst in, hur gör du då? Jag klättrar överallt. Typ. Bara steg. Vad finns där inne, Mikael, i garaget? Det jag tittar på nu är gamla lampor, en polstege, en annan stege som man kommer upp till, mina verktyg. De ligger i och för sig rätt så långt fram, så de når jag rätt så bra. Multitoa. Navkapslar, ja, lite sånt. Men du, Mikael, nu kommer ju du, vad jag förstår, få hjälp att städa upp. Men vad var planen annars? Hade du bara fortsatt att slanga in grejer liksom? Ja, alltså vi var ju, innan de ringde till mig, precis, för jag trodde ju aldrig jag skulle komma med i detta och vinna. Så tänkte jag, då körde vi iväg fem släp till tippen, men det ser likadant ut ändå. Jag gav upp igen. Stort grattis och lycka till med flytten av allt det här, och kul att du steg upp imorgon för att visa ditt garage. Om vi har hashtaggen Nymogarage, om man skickar in en bild av sitt eget garage, så kan vi se om någon där hemma kan utmana Mikael att ha ett stökigt garage. Och efter hashtag ångest. Lite så, ja. Ja, verkligen.